Ja, vi vaknade upp tidigt i morse. Bluebird. Ska upp med katten. Vad är bra med Catholic? Ja, att det inte är lika stressigt som att flyga helikopter till exempel. Vad jag har hört. Man du vet kan... inte? Nej, för jag har inte flygit helikopter. Kul, det var otroligt vackert där uppe och väldigt hårt. Och sen så var det ju skönt att se att Johan var så pass kall där när det rasade så det gick bra. Det var faktiskt fint. Vad snön var det då? Är det som vi brukar säga, det är fostrande. Jag har ont i plomberna. Men nu här är det rätt bra. Det är en hängdriven plomber. Nu ska vi gå på après-ski. Är vi värda det eller? Pekstans.